사람이 떨어지게 자, 이렇게 떨어지게 깍깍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 
Du får säga, nej jag håller inte med, du får säga han hur det är inte så bra. Bra. Det ser ut som för mig, jag känner inte honom. Ja, så är det glad. Och mjuk i handen. Bra, byt om volt. Bryt om fallet där. Så, bra.